Den ser jävligt snorjävligt ut. Jag såg inte vad det kommer att vara. Jag tyckte det var skitsnyggt. Jag tycker jag med. Hon är... Jag vet inte fan vad det är för... Nej, svansen utanför va? Vad sa du? Fick du 9 på det? Jo, men vad fan, nu låg vi med utanför med rompen va? Ja, men det var nog inne för det räckte. Va? Det var nog inne för det räckte, jag vet inte. Kan domar flytta på sig och fylla? Vad var det för film? Jag släppte pinnen och tog den igen. Alltså.